10. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Vänster 4 plus 60. Snyggt! Vad bra, hörru! Ja, nu gick det fan bättre. Helvete, nu var jag livrädd några gånger. Ja, det är bra. Det där var ju grymt, ju. Ja, det var ju några ställen. Ja, det var ju två som gick lite brett kanske, men... Ja, precis. Vi gled ut som man tappade... Kom ut i det lösa, liksom. Ja.